Så, då var det dags igen. en ny uttercast. Hur är läget folk? Hur är läget? Jag gillar att fem dagar, typ sex dagar nästan, har flygit förbi redan. Och nu står jag framför micken. Men det är uttercast episod 64, är det inte det? Jag tror det är 64. Eller 63. Fucking svårt att hålla koll. Okej, okay. vem bryr sig? Skitsamma. Hur är läget? Hoppas det rullar. Ja, herregud. Vädret. Jag menar jag brukar gilla att snacka om vädret i min men jag måste ta upp det nu. Men jag vet att jag tjatar väldigt mycket om att det är vädret det är sämst och det där, men fucking stormvindarna och regn! Stormvindar och regn! Det är typ det enda vi har. Jag trodde så huset skulle blåsa ner. Men ja, det är över, nu rasar det, nu rasar det. Jag kommer dö av en stormvind. Fångad av en fucking stormvind och sen död i ett hus. Tänk vilken tragisk begravning. Ja, han klarar sig länge tills det börjar blåsa. Sen vart han är liksom, Det är sämst. Det är helt värdelöst. Nej, vädret har varit kaos, men eh, vem vet? Jag menar, det är hösten är verkligen på G. Den är verkligen här. Det är höst och sen kommer vintern. Sen kommer kylan. Sen kommer jag gnälla över det. Fattar det snön kommer. Kommer börja tjata över det. Men ibland tycker jag det är skönt att vara så här typiskt svensk. Man pratar om väder. Man pratar om hur jobbigt det går upp på morgonen och jag bor i Sverige. Det är, det är jävligt skönt att vara den här typical svensk på många ord liksom. Eller på många sätt och många ord med för den delen. What the fuck snackar jag om? Det jag försöker säga är att det är jävligt liksom så här svenskt att prata om väder. Men det är det vi gör. Det är för att vi är socialt störda det här jävla landet. Och vi är utseendefixerade. På tal om det, här, jag ska snacka lite om det. Här. Jag ska snacka om utseendefixering och jag ska snacka om jämförelse med andra. Så det kommer bli en ganska djup buttercast. Vi får se hur det går. Som vanligtvis har jag inte Tänkt igenom speciellt mycket utan jag kommer bara köra som jag alltid gör liksom. Men utseendefixering Med andra ord man tänker liksom bara på hur man ser ut Hur man ser ut är det viktigaste som finns Och man måste vara snygg, man måste ha rätt käklinje liksom, man måste vara smal Man måste ha rätt hårfärg, allting! Och folk är helt besatta av den här skiten Och vems fel är det? Instagrammodellerna Okej okay? Instagrammodellerna har bestämt hur folk ska se ut och det sjuka med det är att filterna har bestämt hur instagrammodellerna ska se ut. De har 5000 filter och sen ser man dem i verkligheten. Och så här, typ... Är det där vänta, är du den som säger hur alla ska se ut och hur man ska vara på instagram? Med dina 40 filter? Så att du förstör tonårsflickors liv? Bra jobbat! Du ser som ett träsktroll med. Jesus fucking Christ, hur många filter har du? Hur många filter har du? Det är helt den här utseendefixeringen, vad den har liksom gått överstyr. Och det är framförallt när det kommer till unga människor, unga tjejer framförallt. Men också unga snubbar. När man blir lite äldre börjar man inse typ, Nej äh, jag är för ful. Det, det är så det är, jag är för ful och jag är mig med det. Men jag få en personlighet istället. Eller jag är tillräckligt snygg, vem bryr sig liksom. Det är de unga åldrarna det är farligast och då kommer vi tillbaka som vanligtvis till de här sociala medierna som alltid håller på. Folk lägger upp så här, hur konstiga bilder som helst det är liksom, Så här här ser alla ut, det är ingen som ser ut sådär. Det är 40 filter och perfekta vinklarna. Men gissa vad, alla ungdomar kommer se det där, okej okay, där måste jag se ut i bikini, absolut. Så där måste jag se ut. Jag måste se exakt ut som henne, hon är snyggast i världen. Inte i verkligheten. Och även om hon är det, liksom, personer som är sådär snygga i verkligheten. Det är liksom en på miljonen. Av människor. Det finns folk som har haft tur. Det finns de som har haft extrem fucking tur med sitt DNA. De har varit prinsessorna och konungarna. Hur snygga som helst. Gladiatorer, sexpack, allting. Skit, hela skiten när de var nio år gamla. Men det finns de som inte har den turen. Väldigt många har inte den turen. Och när man inser det, här, typ oh, alla kommer inte vara supersnygga. Alla kan inte vara 10 av 10. Då får man försöka tycka om sig själv ändå på andra sätt. Man får skapa en personlighet. Man får inse att utseende är inte fucking allt. Alltså man tror att utseendet är allting. Men det är bara i en viss ålder. Desto äldre folk blir desto mer handlar det om hur personen är. Om, om man känner sig trygg med människan, liksom, om det är okej okay att umgås med den här personen. Utseende liksom. Det, blir mindre, det spelar mindre och mindre roll desto äldre man blir. Och dessutom de här tjejerna som är supersnygga när de är så här 16 till typ fucking 25. Det är till 25. Och vad händer efter 25? Sakta men säkert börjar utseendet gå neråt. Och om de inte har någon personlighet, om de har en personlighet som alla hatar hela deras liv, gissa vad? De kommer dö ensamma. Men så fort utseendet är borta, ingen vill ha dem. Så tänk så. Så utseendet är inte allting, men fixeringen däremot, är fucking allting nu för tiden. Det är sinnessjukt. Det är sinnessjukt. Folk måste typ fucking, ja jag vaknade nyss och så har vi 40 kilo smink på mig. Men... Ta en bild när du inte är sminkad. Ta en bild typ som det ser ut. Jag, jag vaknade nyss. Det är inte 40 filter och liksom det är inte 15 av smink. Och sen är folk så här typ oh, du är modig som inte tog ett filter på den här bilden. Du är modig! Jag går runt varje dag utan filter. Okej? Okay? Det är inget filter. Folk ser hur jävla grotesk jag är varje dag. Och det är inget filter. Förstår jag vad jag menar? För då skulle jag se snygg ut, jag skulle kunna vara Brad Pitt om jag försökte. Men jag går runt varje dag utan filter, men på sociala medier är man en modig, du är en modig tjej. Ingen filter, oh my god, Så där ska det vara, naturligt. Naturligt. Man har alltså blivit modig om man inte har filter. Fattar ni hur efterblivet det är? What the fuck, lägg upp en bild som du är, var glad för den du är. Folk som tror typ att alla måste se snyggast i världen ut, de lever i en värld. Det är en bubbla av bullshit. Det finns många snygga människor, men alla är inte snygga när man inser det här så är allting bra. Men fixeringen är fortfarande kvar. Och vad fan händer med den här skiten? Folk börjar svälta sig själva, folk får anorexia och skit. Folk spyr upp mat för man måste vara typ ett visst ideal som folk har bestämt på nätet. Det är inte nyttigt. Det är inte nyttigt. Och när fan kom den här skiten också? När fan kom den här skiten att alla ska se ut som tandpetare? Se ut som att du fucking äter och se ut som att du bryr dig om någonting annat än utseende så kan jag prata med dig. För om du ser ut som en tandpetare som är orolig för vad du ska doppa tandpetaren i, a.k.a. vad du ska äta, då är inte jag intresserad. Det är bullshit, det är nåt fel på dig, sök hjälp, fixa dina mentala problem. Det är det som är grejen. Ska det vara så jävla svårt? Och jag vet att det är liksom, det är typ en form av psykisk sjukdom när man blir så här fixerad, det finns liksom en gräns det blir en sjukdom. Och det är det som är det farliga när sociala medier typ sprider så här ska alla unga kvinnor se, se ut. Så här ska alla unga män se ut. Det är livsfarligt. För for, det leder till att folk hatar sig själva. Det leder till att folk, ah, jag är inte tillräckligt värd, liksom, det är helt, jag är helt värdelös. Det leder till att de, vissa människor vågar inte ens lägga upp bilder för att de skäms. För att man ska se ut så här, som den här snubben med sexpack. Det betyder inte det. Den här jävla idealsbilden vi har byggt upp är bullshit, så var det ju fan inte förr. Så var det fan inte förr. Folk fotar med någon gammal skitkamera och visar släkten. Det var ingen som såg ut som Brad Pitt. Vem fan gjorde det? Ingen. Men nu ser alla ut som söndersminkade clownhoror och det är så man ska se ut tydligen. Med 40 filter. What the fuck är du en regnbåge eller? Jesus Christ! Jesus Christ. Det förstör imagen. Det här är typiskt internet. Det här är typiskt internet och sociala medier. Det är så enkelt att sprida den här utseendefixeringen nu. Det är så enkelt, liksom. Indirekt så planterar de små frön i allas huvuden. Så man bara det är sådär man ska se ut, det är sådär man ska se ut' och sen hittar de 40 grejer som gör att man kan bli snyggare. Och sen blir de besatta av det. På grund av att folk liksom inte tänker. Och en del personer det är så här min favorit också, de snyggaste människorna ever, det spelar ingen roll hur det ser ut. Så lägger de upp den snyggaste bilden de har, de har spenderat åtta timmar för en bild och så har de 40 filter. Utseende är inte allt. Nej, okej, okay. men gå upp på morgonen. Ta en bild när du sitter och skiter utan smink tack. Utseende spelar ingen roll, eller hur? Gör det. Och sen kanske du får lite, ja ah, du är modig, för jag menar? Det är bra, det är bra. Utseende spelar ingen roll. Och det är rätt kul också att de som säger att det spelar ingen roll är de som är snyggast i världen. Och sen bryr de sig bara om utseende. Det är också så att dubbelmoralen är stark. Det är någonting man bara säger. Jag tror på folk som bara säger skit när det kommer till utseende. utseende är utseende inte allt, men jag är snyggast i världen och bryr mig bara om det. Okej. Okay. Det är som att jag skulle vara en pizzabagare och bara ah, baka pizza är inte allt, det är bara mitt jobb jag gör det varje dag. Det är ganska efterblivet. Okej? Okay? Jag bakar pizza. Och den här bitchen bryr sig om utseende. Kan inte folk bara säga att utseende är inte allt, jag bryr mig om min personlighet också. Och det är sant, men så funkar det inte. För det är inte det liksom, det står ju inte i tidningar och på nätet överallt, Ja, ah, personlighet är allting, det står det ju inte. Det står inte hashtag personlighet överallt. Nej, det är bullshit. Det är det här som är problemet. Och sen kommer det att folk jämför sig med alla andra, det är det som är grejen, man jämför sig med alla andra. På grund av de här jävla sociala medierna med den här skiten hur man ska se ut och hur man ska vara. Och folk bara ah okej. Okay. Så det, man ska vara sådär, då måste jag börja följa det. Man får inte ha de där kläderna, måste jag göra det. Man ser snygga snyggare ut i den där tröjan, vad coolt. Ja, oh, man kan kamma håret sådär, fan vad bra. Och sen lär sig alla hur man SKA vara. För att några kända människor har sagt det. Och sen sprids den här jävla cancertrenden om hur idealet ska vara, hur kroppsidealet ska se ut. Hur vilka kläder man ska ha. Vilken frisyr man ska ha, för då är man helt plötsligt snygg och värdefull. Sånt här skit mig på folk. Sånt här jävla skit mig på. Du är den fan du själv vill vara. Och alla människor är olika. Så kommer det vara. Och så har det alltid varit. Och det var acceptabelt, men inte, lite, inte längre, eller hur? Inte längre, nu är man inte lika mycket värd om man inte har rätt kläder och rätt frisyr och ser tillräckligt smal ut, eller hur? Det finns folk med för stor näsa, för liten näsa, feta människor, folk som kämpar med att banta men det går inte, men det är som de försöker, okej? Okay? Alla kan inte vara snygga, en del ser ut som Shrek, en del ser ut som Brad Pitt. Så kommer det vara. Men gissa vad, den som ser ut som Brad Pitt har ingen personlighet, den som ser ut som en Shrek är rolig att umgås med. För att om man inte har utseende, då får man faktiskt jobba på sig själv på andra sätt. Det är det som är grejen. Jag är så jävla trött på den här jävla trenden. Och folk säger såhär, tomma jävla grejer. Tomma jävla grejer, ja men det är ändå insidan som räknas. Det är det ju fan inte alls. Vadå insidan som räknas? Hashtagga det och sen lev upp till det här då. Om det är insidan som räknas. Se det. Det är insidan som räknas. Hashtag vem fan bryr sig om att jämföra sig med andra. Men det är inte så det funkar. Det är någonting man säger för att det är så jävla enkelt att bara säga skit och sen... Är det fortfarande den här jävla skit hur man ska vara för att man ska vara cool? Man måste ju vara så också, man måste ju vara så. Det är, Jesus fan, alltså det är så jävla sinnessjukt. Utseende har ju alltid liksom, det har ju varit en ganska stor grej. Fast mest med ungdomar, även förut. jag har blivit värre nu. Men även när jag gick liksom i högstadiet, då var jag jämt mobbad för att jag var för tjock. Ja, jag såg inte ut som alla andra, jag var för tjock. Det var den grejen liksom. Det är alltid sånt där, och vissa blir mobbade för att de hade för stor näsa liksom. Så det har alltid varit lite så, men nu har det kommit till en ny nivå. Nu, nu är det så här mobbning som inte syns typ. Det, det, det är jättekonstigt. Det är ändå mobbning, alltså det, det är jävligt konstigt är det. Nu är det typ, se ut så här eller också så skiter vi i dig, vilket är en annan typ av mobbning. Utfrys, Alltså det är så jävla skumt. Och folk jämför sig med sina fucking idoler hela tiden. Ja men min idol så där, då måste jag också göra så. Så måste jag se ut exakt som den personen. Nej! Du måste vara dig själv. Vad fan är grejen med att jämföra sig? Om du är nöjd med dig själv och om du gör det bästa du kan för att vara en bra människa. Om du ser ut som du är och är nöjd med det. Eller ser ut som du vill, försöker se ut som du vill göra. Gör det! Men se inte, liksom, försök inte att ändra på dig själv för att någon annan jävel säger det. Bara för att nej, men man ser ju hur den personen ser ut, då måste ju också se ut så. Nej! Alla är fucking olika. Det är inte bara personlighet, det är utseende, det är fucking allting. Och när folk lär sig att acceptera att alla människor är olika på alla jävla sätt som finns. Det finns ingen som är identisk till någon annan. Folk är olika och de kommer alltid vara olika. Så jämföra sig helt onödigt. Är du nöjd med dig själv är den viktiga frågan. Skit i vad andra säger, who fucking cares? De kommer växa upp, bli fula och omoderna och sen kommer alla hata dem. För de är ingen personlighet, men du kan skaffa en. Du kan jobba på det, du kan bli bättre. Det är det här som är grejen. Jesus Christ, okej okay, mitt nya segment också. Jag vet jag måste tjata om att det är nytt hela tiden, jag blir galen. Men det är saker som Utter inte bryr sig ett skit om och jag läste en jävligt intressant liten miniartikel igår på Aftonbladet. Jesus Christ. De hade, det var ett par, ett ungt par som hade käkat kyckling på Burger King. Okej, okay. det låter som en bra artikel än så länge. Jag trodde de skulle prisa kycklingen liksom. Ah, vad nice den var eller. Det var något speciellt med den. Det var något speciellt med den. vad? Det var fjädrar inuti kycklingen. Oh shit! Det var fjädrar inuti kycklingen. Och det var det värsta de varit med om. Så brutalt, de vart så kränkta och så. Det var så obehagligt att det var fjädrar inuti kycklingen. Hur kunde det vara fjädrar inuti en kyckling när jag åt kyckling och sen kom det fjädrar av misstag i kycklingen? Ja hur fan kan det inte vara? De friterar kyckling, okej? Okay? De friterar kyckling och de gör det jämt. De gör det jämt. Någon gång kommer det hända ett misstag att det är fjädrar i kycklingen. För att det är liksom fjädrar på en kyckling. På en det är fjädrar. Det är fjädrar! Ett misstag kan hända. Så kom inte här i vårt bortskämda skitland och säg att det är det värsta som finns och det var läskigt. Det var fjädrar på en fucking kyckling som hade blivit friterade. Du kan inte ens få sammanhälla, what's the point? Håll Okej? Okay? Jag stör mig så jävla mycket på folk som tror att allting är en fucking big deal. Det finns folk som inte kan fucking äta kyckling ens, okej? Okay? Och sen var det 3 fjädrar i din jävla kyckling en gång på tusen fucking gånger du köpte kyckling på Burger King. Oh, men, det, det, men det är ändå, ändå läskigt. Nej det är det inte. Det är inte fucking läskigt. Det finns länder där folk käkar vad fan som helst för att de måste äta det. De käkar skorpioner med lera på. Prova det och se om det är läskigt. Stömer på sånt här jävla bullshit folk håller på med. Ja men det är ändå läskigt men det är läskigt. Nej det är inte läskigt. Det är kyckling och så låk, råkar det komma med lite fjädrar. Det är vad som händer. Det är vad som händer. Det kan hända. Det kan hända. Det är inte det värsta som finns. Köp aldrig mer kyckling på Burger King. Det finns andra ställen att köpa kyckling på. Eller skit i den kycklingbiten. Det är så man gör. För vi är så rika och bortskämda så vi kan skita i den kycklingbiten. Det är det som är grejen. Jag blir så jävla trött på att folk gör problem med saker som är bullshit. Jesus fucking Christ. En annan jävla skit eller läste för ett tag en jävla tjej som missar en buss. Hon missar en buss när hon skulle till jobbet, hon bara “Min dag är över, nu måste jag gå och fika för 90 kronor. Åh oh, vad tufft det var! Din dag är över! Du måste, gå och fika för ni du måste gå och köpa chokladkaka för 95 spänn på ett överprisfik. Och sen vänta på nästa buss. Åh vilken tuff dag du har. För det går inte bussar varje timme. Åh vad tufft det måste vara. Fråga dem i Afrika som blir utslängda på gatan för att deras föräldrar tror att de håller på med häxkonst. De gör det. De kastar ut barn för att de tror att ungarna kan hålla på med häxkonst. Så ungarna svälter all på gatan. Fråga dem om det är tufft att liksom missa bussen snälla skit på. I alla fall, det var allt från dagens uttercast episod 63 eller 64. Jag har fan ingen koll, okej? Okay? Jag har ingen koll. I alla fall, vi hörs någonstans på nätet. Den här brutala jävla berget alltså. Vi har klättrat upp för det här internetberget, jag vet inte hur länge. Har vi ens kommit upp till toppen? Varför har vi inte bara klättrat ner och gjort det enklare för oss? I alla fall, ni får ha det så jättebra så hörs vi när vi hörs helt enkelt så hero hejdå. hejdå.